En man går in på en bar. Låter det som en kliché? Ja, men det kan bli någonting ändå. Och hur? Ja, det kanske du är mer klok på efter att vi har pratat om klichéer idag och att göra någonting av dem. Jag heter Hans Carstensen, är romanförfattare, romancoach sedan snart 30 år tillbaka. Och vill du följa fler av mina klipp så ta och prenumerera. Tryck på prenumerera-knappen här nere så missar inte ett enda avsnitt. Nu kör vi! Många författare som jag har handlett har fastnat för att de vill vara originella. Jag vill inte skriva klischéer, jag vill inte skriva klischéer, jag vill inte skriva schabloner, jag vill skriva nytt, jag vill vara jag. Men lugn, använd dig istället av klischéerna. De här klischéerna, de har ju överlevt för att det finns en styrka i dem. Om du hela tiden vill vara originell och söka dig bort från allt som är skrivet tidigare, då kommer du inte skriva någonting, tror jag. Så utgå istället från att klischéerna inte är farliga. Du kommer alltid hamna i pojke älskar flicka eller flicka vill göra upp med elak styvmor eller bankrånet som går snett eller den mobbade som tar revansch. Jag menar, alla de där grejerna kommer att hamna i förr eller senare. Men det gör ingenting, för du kommer att göra någonting av det med ditt temperament och din berättelse. Det du vill berätta. För du har ett helt annat liv bakom dig än alla andra som har hållit på med de där klischéerna. Och kanske vill du lära dig lite mer hur du rent praktiskt ska göra. Då har jag en övning här. Ska vi börja med den? Ja, just det, ni kan ju inte svara. Men vi börjar med den. Den tysta och blyga flickan är tyst och blyg under lång tid i romanen. Men sen så vill hon använda det tysta och blyga som en strategi för att... Machokillen är macho under några scener. Men plötsligt så inser vi att han inte är macho innerst inne utan egentligen... Ja, här utmanar jag dig lite genom att inleda i klischén för att sen försöka pressa dig att avvika ifrån klischén. Det är ett sätt att göra det. Ofta är det när man hamnar i någonting som det här har skrivits förut. Ja, tänk då, som jag sa förut, att det finns en styrka i att det har skrivits förut. Det finns någonting där som alla människor vill höra om och om igen. Och du vill kanske också och behöver skriva det inifrån det här skedet. Var inte rädd. Ett annat sätt att jobba är att utgå ifrån klischén. Utgå ifrån en saga som har berättats 1000 gånger. Utgå ifrån någonting som alla tror att de vet slutet på. Börja där och sen avviker du. Eller varför inte plocka in en saga som har gått genom generationer eller gamla myter som är 1000 år gamla och göra om dem, placera in dem i din värld, i din roman. Det tror jag är ett väldigt produktivt sätt att tänka. I den andra övningen så utgår jag ifrån några gamla klischéer, några sagor, några myter. Din uppgift, det blir att se om du kan para ihop det med det som är din värld eller de berättelser du vill skriva. Ta ditt projekt och korsa det med berättelsen om prinsen som gifter sig med prinsessan och ärver halva kungariket. Eller med barnet som är en nörd, får en magisk kraft och blir en hjälte. Eller den visa mentorn som dör innan hon hinner berätta det viktigaste för hjälten. Det du också kan göra är att vara analytisk och teoretisk och faktiskt metodiskt ta tag i några av de här myterna.
Till exempel räven och rönnbären. Räven som inte når rönnbären och därför säger ah, jag gillar dem ändå inte. Ta den myten och lista flera andra myter och se om du skulle placera in dem i dagens samhälle. Kanske är det en nyhet i en tidning. Hur skulle den bli då? Så metodiskt kan du också gå tillväga när det gäller klischéer. För om vi tittar på det så är ju allting egentligen berättat. Allting är redan gjort. När Vince Gilligan ville göra Breaking Bad så fick han ju höra att den där storyn har redan gjorts. Men när vi tittade på det så såg vi att det där gänget, de gjorde ju något eget av den berättelsen. Så kan det också gå. Ja, hoppas att det här klippet gav dig någonting. Och gjorde du inte det så väntar ett nytt klipp nästa vecka. Lycka till med romanen!